Ja, då har vi Filip Palmqvist framför mig här nu och då undrar jag, du har tagit det ända från långt upp i Norrland. Var är det du kommer ifrån egentligen? Jag kommer från Sundsvall, men jag har varit bott i Boden de senaste 3 åren. Där har du gjort vad då? Jag har varit militär på J19 i Boden. Är det en bra grund för att spela amerikansk fotboll? Ja, jo det är väl. Man får väl kondition av militäryrket, men jag flyttade därifrån för att spela amerikansk fotboll. Och hur känns det att ha hamnat i det här laget? Hur är det att jämföra med tidigare säsonger? Ja, det känns otroligt bra. Föreningen är väldigt bra. Och det är bra struktur. Och det finns massa positionscoacher som det aldrig fanns i Sundsvall till exempel. Det är bara en bra förening känns det som. Ja, det låter bra, men det, alltså, det är viktigt att få igång fotbollen upp i Norrland också. Jag tror det finns en chans att få den att funka där uppe också. Ja, det beror på. Om det finns bra tränare, då kan det väl funka. Om man intresserar folk. Men det verkar inte finnas någon engagemang eller någon drivkraft. Vi hoppas att det blir bättre med tiden. Men nu spelar det här på linjen och hur känns det med kompisarna? Du spelar bland annat med Gren där. Hur är det att spela med en levande legend? Ja, det känns bra. Han är duktig, han lär ut bra. Det känns otroligt roligt för att spela med en så pass bra spelare faktiskt, tycker jag. Och tycker du själv har utvecklats här de sista, ja, du har varit här ett par månader nu? Jag tycker att det går fort och det går bra. Man får lära sig mycket saker som man kanske inte har tänkt på förut när man inte haft någon riktig linjecoach som är så bra som Gren. Men jag tycker att det går framåt och det känns roligt att få med utveckling. Perfekt.